Ja, Per som är med oss nu direkt från Aten. Idag måste Grekland alltså betala, men hur stor är chansen att det sker? I det närmaste obefintlig. Man tar det nästan för självklart här i Aten nu att Grekland inte kommer att betala. Men man är ändå väldigt självsäker på att man kommer att lyckas komma fram till en överenskommelse med EU. Finansministern har dock hotat att om det finns indikationer på att någon försöker trycka Grekland ut ur euron så kommer man att ta det här fallet i så fall till Europadomstolen, för man vill vara kvar inom euron. Och den grekiska premiärministern, han intervjuades igår i TV. Vad sa han? Han uppmanade folket att på söndag rösta nej för att just ge Grekland en bättre förhandlingsposition inför de här förhandlingarna. Han menade också på att det skulle stå väldigt dyrt för alla i Europa om nu Grekland skulle tvingas att lämna euron. Så att han är också väldigt övertygad om att till slut så kommer EU komma tillbaka och man kommer att kunna komma fram till en överenskommelse. Men skulle det vara så att folket röstar ja till EUs besparingskrav, då kommer Tsipras med allra största sannolikhet att avgå.